Ja, nu ska ni äntligen få se hur det ser ut i min lägenhet. Som ni alla vet, eller inte vet, så har jag och maken flyttat isär. Och vi är särbos nu. På grund av olika orsaker som jag aldrig kommer gå in på, utan vi är särbos. Punkt slut. Och så är det här dörren. Här är klädhängaren, där man hänger grejer. Och här är skoställ, ett nytt skoställ. Och här har vi ett skåp där man kan hänga extra jackor och extra skor och sådär. Här är extra rummet slash kontoret. Liksom. Och här har jag, ja, förvaring av olika saker. Och vi spelar nya dammsugare. Jag kan byta ut munstycket mot ett tvinnermunstycke som är mycket, mycket bättre. Det bästa munstycket som finns. Tvinnermunstycke. Jag kan hänga upp tvätten och lägga det i garderoben. Så, not mind that. Och här har vi, jag kan ställa sopskyffel och ryggsäck och sånt. Här är köket. Och här är min balkong. Det går ända ut dit. Så jag har väldigt lång balkong. Som ni ser så är köket perfekt. Jag hade inte tagit den här lägenheten om inte fanns diskmaskin. Det var ett måste. Disk och tvättmaskin var ett måste. Och skafferi. Det här är tv-rummet, eller vardagsrummet. Vi kan hänga upp alla tavlor. Vi har inte hunnit göra det än. Och världens skönaste soffa, den är från IKEA. Alltså jag lovar er. Det är världens skönaste soffa. Till badrummet. Inget badkar tyvärr, men klarar vi utan. Torkskåp, men jag kan få ett torktumlare äntligen, så att förhoppningsvis så kommer den så fort som möjligt. Sen står den här, kommer stå här tillsammans med tvättmaskinen. Och till sist sovrummet. Jag har väldigt mycket garderober. Alltså det här är, alltså hur mycket förvaring som helst. Alltså det är så jävla skönt att ha så mycket förvaring så jag slipper känna sig att kläderna bara håller och buller. Utan nu så har jag ordning och reda. Ja, då har ni sett lägenheten. Den är mindre än det jag bodde i tidigare, men jag behöver ingen större, utan det här duger gott och väl för mig.
Så tack för att du har sett hur jag bor. Hoppas ni gillar den här videon. Så ses vi när vi hörs. Älskar er. Mua.